Enorma missen i Nyhetsmorgon får tittarna att kickna av skratt, kändismannen Spik till TV4. Det är inte lätt när det är svårt. Miljontals tittare knappar in Kanal 4 varje morgon för att ta del av det mycket uppskattade Nyhetsmorgon. Nyhetsmorgon, humor blandat med allvar. Där får de uppdateringar om världsläget, nationella händelser, höra om intressanta livsöden och tips och tricks i vardagen. Som beskrivet är humor blandat med en hel del allvar, men inte sällan sker det missar som får programledarna, och inte minst tittarna, att kickna av skratt. Just det hände i ett av programmens senaste sändningar. Nyhetsmorgons miss i undertexterna. Det är i ett inlägg på Instagram som Edvard af Sillén uppmärksammar missen, då TV4 råkade skriva Putins istället för paus i programmets undertexter. I Edvards inlägg skriver han förstående att det inte alltid är lätt med autokorrekt. Vi kämpar alla med autokorrekt. Vi tar en kort Putin-bredgård Nyhetsmorgon. Kul att missarna oftast går att skratta åt. Bättre lycka nästa gång. Svensk Damtidning har skrivit en hel del om programmets missar, bland annat då Anders Pilblad inte märkte av att kamerorna hade börjat rulla. Det kan du läsa om här.